Ja, kära vänner. Det är lite turbulent. Det är folkbildningsdags. Det är dags för en del av det globala folkbildningsprojekt som bygger på en amerikansk stingoperation, minsann. Ja, det mullrar från krigstrummorna. Folk måste upp på tå. Det är dags för det här skräckmomentet. Ja, och det är massa saker som ska hända. Stora, övergripande saker. Förändringar. Det handlar om optiken. Det handlar om folkbildning. Det handlar om opinion. Har man opinionen med sig kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig, ja, kan man inte göra någonting. Det är det bara. Vi skriver den 3 augusti 2022. Det är mitt i veckan. Det är en piglördag. Det är dags för ett onsdagsmys. Ja, fantastiskt. Vi har ju sagt det under en rätt så lång tid att vissa instanser, såna här övergripande statliga instanser, måste bort eller reformeras om ifrån sin nuvarande karaktär och funktion och omfattning. Ja, det är ju så. Men först, ni ska ha ett tack. Ett jättetack för att ni är som ni är. Ni är den förändring som vi vill se i vår omvärld. Ni utgör förändringen. Det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Ni ska ha tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ni ska ha tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och vidare naturligtvis att ni sprider de här underbloggarna och deras, så att säga, budskap som kanske är något lättare att ta till sig för, ja, folk i gemen som inte har kommit så långt i förståelsen av det här spelet och det här utvecklingsförloppet. Som sagt, ett stort tack. Ja, det har ju primats ett tag för att de här förändringarna ska komma och att vissa element måste liksom rökas ut, formateras om eller så att säga göras om. Reformeras helt enkelt. Det måste bli så, ja. FN är ett sånt organ, där vi pratat om exakt hur länge som helst alltså. Ja, och nu kommer en reform av FNs nyckelorgan föreslagen i Moskva då. Och Alexander Drobinin föreslår att rådet utökar representationen av afrikanska, asiatiska och latinamerikanska länder. FN i stort behov av reformer och säkerhetsrådet måste demokratiseras genom att utöka sin representation, har det ryska utrikesministeriets tjänsteman Alexei Drobinin skrivit i en huvudartikel, en ledare alltså, som publiceras på onsdagen idag. Ja, Drobinin är direktör för avdelning för utrikespolitisk planering. Han kommenterade det aktuella läget för internationella relationer och kom till slutsatsen att mer medveten ansträngning och fantasi behövs för att reformera FN. Och det säger väl kanske en del om vad var det här med Trygveli egentligen? Det var ju konstigt. Det var konstigt med han den här norrmannen också, va? Hauge där. Och sen var det någonting med den här Ben Gurion, den första premiärministern. Det var någonting med hans planering av det här med kärnkraft, jag för mig. Var det inte så kanske? Och den där kärnkraften, vem var först på banan med den? Vem var först man på plan? Ja, Norman det också, va? Men han var tillsammans med några, den här Norman. Han skrev brev till någon annan, någon svensk, var det inte så? Han som hette, va? Ja, Wallenberg, ja, det gjorde han. Och det var,
Ja, 1906, ja. Och när han skulle åka hem sen, där, ja, det handlade ju om det där med kärnklyvning och sånt, va? Ja, ja, han hade klart för sig det redan då, alltså. Han var i Japan och gjorde det här. Det där Japan pratade vi om förra gången där. Men nej, inte. Ja, det gjorde vi. Mm. Ja, det är ju... Han tillhörde att ett annat ämne som återigen har blivit relevant i processen av avkolonisering och avslutande av de neokoloniala metoderna av transnationella företag när det gäller utvecklingen, ja, eller exploateringen av naturresurser i utvecklingsländer. Mm, det kan man ju tycka. Jag skulle kunna ha någonting med. Jag vet, har vi nämnt det där vid något tillfälle? Jag tror det lite grann, va? Någon gång kanske. Ja, många år skulle jag nästan kunna säga också. Oräkneliga tillfällen. Men internationella organisationer som FN har i huvudsak privatiseras av västvärlden, påpekar då Drobinin. Han föreslår att ett FN-sekretariat och kontoret för särskilda sändebud och särskilda representanter för generalsekreterare alla har varit mättade med västs egen testade personal, alltså. Och att även detta även sträckte sig till icke-FN-organisationer som OPCV, alltså jag vet inte, jag blir lite tårögd här nu. Vi blir nästan sansbåda i allt faktiskt, eller vi har ännu inte blivit i allt, men det finns ju goda möjligheter det, för fel, det har vi faktiskt inte haft i så mått eller den meningen. Och det är klart att om de här FN och sådär var redan från början med Tryggveli och Hauge och det var så att säga spel för gallerierna redan då, då kan det ju faktiskt ligga en poäng i vad ryssarna säger i det här. Det verkar också dessutom nu som att omvärlden är på väg i fatt, alltså, när det gäller den här förståelsen för att den här bilden med Xi Jinping, Recep Tayyip Erdogan, Donald Trump och Vladimir Putin och den här Stockholm Globe Arena. Det verkar på något vis som att man har uppfattat det som att det finns en medvetenhet om att den djupa staten existerar i, ja, i princip alla andra länder. Det har man börjat göra på flera håll nu. Internationellt. Mm. Och vi har ju som sagt en fördel i att vi sitter där vi gör. Va? Men det är inte samma sak som att vi inte kan, eller att vi kan vila på hanen och slappna av. Vi måste visa att vi är värda vårt salt, helt enkelt. Det annat går inte. Det går inte alls, helt enkelt. Ja... Det tråkigaste är den här rosten tär på FN-systemets heligaste säkerhetsråd, det skriver Drobinin. Den nedvärderade innebörden av vetorätten som grundarna gav de permanenta medlemmarna av säkerhetsrådet med ett enda syfte att förhindra att någon av stormakternas intressen kränks och på så sätt rädda världen från en direkt sammandrabbning mellan de som i kärnkraftsåldern är, ja, kantade och katastrofala konsekvenser. Ja, som sagt, vad är det här egentligen i grund och botten? Som sagt, syftet bakom skapandet av FN, alltså vid den tiden, i anslutning till Washington-förhandlingarna, i anslutning till Bretton Woods, i anslutning till uppkomsten av det kalla kriget. Och den här Ben Gurion, han var ju redan 1946-7, så var ju han inne på det här med, då hade ju knappt bomberna landat i Hiroshima och Nagasaki. Vi ska komma tillbaka till det här med terrorbalansen. Vad är det för någonting egentligen? Vem är det som ska utsättas för skräck eller ska bli försatt i skräck? Och av vem? Vad är det här? Konstigt, alltså. Och vad innebär då den här MAD-doktrinen, Mutual Assured Destruction? Det är ju faktiskt bara den enda situationen egentligen då, kan man säga. Ja, när man ska säga med någon mening, men det är ju ingen mening med det. Ägnar sig åt att ge sig på civilbefolkningen med massförstörelsevapen. Mm. Det är lite konstigt, alltså. Vad är allt här? Är det teater det här med kalla kriget, alltså? Det är en kuliss. Jag vet inte, vi har några föreläsningar på det här temat där. Ja, 100 000 visningar stycken, ungefär 2 stycken här. Mm. Verkar kunna innehålla lite av det här. Mm. Så har vi den här från
cirkus på Djurgården från i våras, alltså framväxten av det kalla kriget. Mm, det är konstigt det där, hur det blir. Det verkar sammanfatta det här på något märkligt sätt. Tänka sig, ja. Ja. Även om det inte finns några tydliga och enkla recept för att korrigera människor här, situationen här, fortsätter diplomaten, behövs tydligt mer medvetna ansträngningar och fantasi, alltså. Ja, det är när det gäller FN-reformer också. Och säkerhetsrådet måste demokratiseras först och främst genom utöka representationen av afrikanska, asiatiska och latinamerikanska länder. Ja. Och han menar då att oavsett ödet för internationella organisationer som FN, WTO, IMF och så vidare, Världsbanken eller G20, gör västvärldens splittrade politik det till en absolut nödvändighet för de kommande åren att även bilda en ny infrastruktur för internationella relationer. Ja, men tänka sig vad konstigt, alltså jag vet inte. De måste titta på mys, det måste de göra. Vad kan gå upp mot ett piglördagsmys en sån här dag? I värmen också dessutom. Ja, det kan man ju fråga sig alltså. Efter deras uppriktigt sagt falska beslut och handlingar mot Ryssland och dess medborgare och materiella tillgångar har vi helt enkelt inte råd med lyxen att inte tänka på alternativ. Speciellt eftersom många av våra vänner har tappat tron på västerländsk välvilja och anständighet. Tänker på samma sak, antar diplomaten. Ja, jag vet ju inte alltså, men nog får man intrycket av att det, ja, alltså, man kan ju säga så här, antingen har de ju tittat på mysen eller också har de ju räknat ut det här själva. Det är vad det kan handla om alltså. Det kan inte vara så mycket annat. Ja. Och så kommer vi tillbaka till det. Vad är våra svenska medier någonstans i det här? I den typen av frågor. Man behöver bara ta tag i en av de här underfrågorna här så leda det bakåt så kommer resten. Det är konstigt, det är mycket märkligt alltså. Och det kommer just nu alltså, att det är fantastiskt alltså. Jaha, om strömmen bryts i vinter så är det varken Putin eller Ukraina krigets fel. Elkaoset är helt självförvållat, skriver Peter Wennblad alltså. Och redan när diskussionerna då, eller när kärnkraftsreaktorerna ska vi snarare säga då, i Barsebäck avvecklades kring millennieskiftet stod det klart att svenska elsystemet skulle bli mer skakigt. Och risken för effektbrist i södra Sverige, det vill säga stunder av större efterfrågan än tillgång på el, ökade väsentligt när en stor och stabil producent försvann från nätet. Och ja, vad ska vi säga alltså? Är det här riggat för folk ska se det här att prisbildningsmekanismen på energimarknaden är kalanka? Kan det vara så? Det verkar vara lite höjningar på gång, tror jag. Hundralappen kanske vi slipper se på dieseln alltså. Ja, det gör vi nog kanske. Men det verkar gå gungor och karuseller alltså. Svensken måste lida. Det där med dieseln vet ju inte. Smärtgränsen nåddes aldrig riktigt där på 30 spänn. Skrev man ju. Om det var Dagens PS eller om det var Veckans Affärer. Hur var det här egentligen? Jag vet inte. Det är jättemärkligt. Alltså. Och allt det här sägs ju enligt de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna beror på att Vladimir Putin har så elaka ögon. Men om vi säger så här, vrider vi på gasen igen så börjar det blåsa då, eller? Eller hur fan menar de? Ja, vi kommer tillbaka till inflationen och så vidare. Svenskt är alltså att i Aftonbladet kunna läsa så här, varje gång vi ligger med varann så vinner vi alltså, det är ju fantastiskt. Och den här kroppsöppningsorienteringen till grund för självbilden, jag är inte övertygad om att det är vägen till någon mer varaktig och hållbar, ska jag kanske snarare säga, utveckling. Ja, som sagt, Ebba Busch torar, det är ju, ja, det är vad det är nu i den meningen att den svenska befolkningen, ja, nu är det väl självklart skulle man kunna säga också,
I USA så har vi ju det här otrevliga valet då, och vad som händer med det. Och det kan man väl säga att nu går det inte så bra för djupa staten i en del fall, andra går bra i. Och frågan är väl lite grann om man ska så att säga, tillåta valfusk nu här också. Närmsta veckorna. Poströster, förröstning alltså. Och sådär. För att skapa grund för en militär intervention alltså. Någon som förlorade. Man lät valfusket passera. Samtidigt som man drar igång någon ett jättegippo helt enkelt. Kanske i Taiwan eller sådär. Och sträcka ut NATOs militära operativa krafter till bristningsgränsen alltså. De står på tå på alla båda sidor under här på sämen. Overstretched som man säger i sådana sammanhang. Ja. Det är ju fantastiskt alltså. Och ja. Och det här med rhinos och dinos. Infiltrationen i partierna. Partier verkar vara en dålig grej oavsett alltså. Och det har ju inte ens väljarna en aning om i den meningen. Utan de röstar ju i god tro på de här personerna. Och inte ens så mycket håller alltså. Att de ljuger för väljarna är en sak, men de spelar dubbelt också gentemot väljarna. För att hålla liv i kulissen lite grann. Det är ju lite fantastiskt ändå, får man väl säga. Ja, det kommer i dagens ljus alltså. Ja. Det är ju en del speciella saker som händer. Det här med röstlängderna är ju kritiskt där. Kontrollerar man röstlängderna, då kontrollerar man ju så att säga hela valet. Sen kan ju de räkna bäst fan de vill sen alltså. Sådär. Ja. Och svenska pass kan ju vara en fråga. Det här var bara de där personnumren eller de här som man har när man bara är här då. Det där är lite konstigt. Och polisens uppmaning nu att hämta era färdiga pass, så märkligt alltså. Först var det kö och nu så var det ingen som ville ha passen. Och nu när väl passen är färdiga så blir det ett väldigt stort antal pass liggande på passexpeditionerna. Under onsdagen gick polisen ut med uppmaningen till alla boende i Region Nord att hämta ut sina färdiga pass från passexpeditionerna. Detta eftersom det enligt polisen väntar ett väldigt stort antal färdiga pass. Om passen inte hämtas ut inom 3 månader kommer dessa att makuleras, meddelar polisen på sin hemsida. Det innebär att den sökande måste boka ny tid och betala ny ansökningsavgift alltså. Region Nord innefattar Norrbotten, Västerbotten, Jämtland och Västernorrland. Så märkligt. Så märkligt. Konstigt det här med passansökningar. Ja, de här som inte har några pass då, höll jag på att säga. Det där är ju lite eljest kanske. Och som sagt, vi kan ju inte låta bli att prata om Nancy Pelosi och hennes små flygövningar sådär. Ja, vad ska hända egentligen? Kina har ju faktiskt lovat att så att säga agera som en konsekvens av det. Gjort utfästelser. Vad kan det bli för någonting? Samtidigt som det här konstiga händer i USA nu, alltså det uppdagas liksom valfusk här nu. Mer och mer. Så speciellt. Så originellt. Så oväntat. Vilken tur som är när omständigheter kommer till förberedelser. Kan man tänka sig. Kan man tänka sig. Visste ni förresten att högkvarteret hade en anläggning på Skeppsholmen? På mitten där. Undrar om de hade in- och utgångar på den jäveln alltså. Ja, det var konstigt. Det var konstigt. Ja, 5 timmar från att
kineserna drar igång sitt militära svar på Nancy Pelosis besök i Taiwan. Mm. Det var ju en stund sedan det här. Men... Så det är väl nu. Och nu får vi se. Mm. Det kan bli dramatik. Det kan bli mys flera dagar till den här veckan kan man säga. Efter det här myset. Det händer saker. JP Morgan, den här firman som det är John Pierce Point Morgan i grund och botten då, de där med Titanic, det där systerfartyget till Olympic och hon som krockade med den där HMS Hawk. Ja. Det där verkar vara en skojfirma där JP Morgan, de har alltså manipulerat då de här, ja så att säga, metallmarknaderna hur länge som helst. Det höll jag på att säga, det är nästan så för århundradet. Ja, det är i alla fall väldigt länge. Mm. Vad ska man säga? Fantastiskt kanske. Fantastiskt, men det är kanske inte så mycket att förvåna över. Jag tror vi har talat om det rätt många gånger faktiskt. Jaha, och när då den här partnern, strategiska partnern till CNN då skriver om Dianas 12-ordsvarning till Camilla Parker Bowles då, och jag vet inte faktiskt vad jag ska säga om det där. Det är ju lite lustigt alltså. Och när Charles tar emot pengar av bin Laden, Al-Qaida då, och så kommer det här samtidigt då från den strategiska partnern, och det är någonting så potentiellt omvälvande att ingen har en aning om, inte har någon aning om vad det här egentligen är för någonting och vad det innebär. Och prins Charles, han var ju otrogen då med Camilla Parker Bowles under äktenskapet med prinsessan Diana, och det fick Diana att konfrontera Camilla på en fest och varna henne enligt Daily Record. Vänligen behandla mig inte som en idiot. Jag vet vad som pågår, sa Diana enligt hennes för detta livvakt då. Och ja, de har ju fått barn då ihop, prins Charles och Diana. De gifte sig 81 och fick sönerna William och Harry. Men Charles var under lång tid under äktenskapet otrogen med den här Camilla Parker Bowles då. Och en Ken Wharf som var prinsessans, Dianas livvakt då mellan 88 och 93. Han berättade en gång tidigare i veckan i brittiska tv-programmet Lorraine om en incident på en fest anordnad av Camillas syster som visade hur spänt det var mellan Diana, Charles och Camilla. Alla tre befann sig på festen och en timme efter att Diana anlände till festen ropade Diana på Wharf. Diana sa, du måste följa med mig, jag hittar varken min make eller Camilla, säger Wharf. Han säger att Diana var märkbart upprörd. Till slut hittade vi prinsen och Camilla i källaren där de satt och pratade i en soffa eller på en soffa, så säger Wharf. Behandla mig inte som en idiot alltså. Han hade ingen aning om vad Diana tänkte göra då. Alltså. Hon gick rakt fram till Camilla och säger, vänligen behandla mig inte som en idiot. Jag vet vad som pågår, säger Wharf att hon sa då. Och Camillas reaktion på Dianas ord var oväntat. Camilla svarar något som jag än i denna dag fortfarande inte riktigt förstår vad hon menar med. Ja, svarar då Camilla. Du vet, du har två underbara pojkar, säger Wharf att hon sa då. Och ja, han kallar incidenten på festen ett extraordinärt ögonblick för Diana, Charles och Camilla. Ja... Vad kan det här betyda? Vad kan det betyda? Om man lägger ihop det med det här detaljen med Charles pengar, hans kopplingar till terrorism, då blir väl inte han tronföljare så vitt vi kan se det, om det skulle bli så illa. Ja men eller hur, det kan ju vara så. Men om det visar sig så, och hon Diana där som har två underbara pojkar, vilket då ja, Camilla Parker Bowles påpekar. Det där var ju konstigt. Och en är ju inte med i den här familjen längre. Nej, just det, det är inte. Nej.
Ja, just det. Mm. Tänk vad konstigt det där är. Det skulle kunna tolkas som att det skymmer för Buckingham Palace. Det skulle kunna tolkas som att offshore banksystemet och dess fögderi, dess jurisdiktion är utsatt för en rätt så rejäl och påtaglig funktionsmässig förtroendekris nu. Det skulle man nog kunna säga, ja. Det skulle man nog kunna säga. Mm, men vi får väl se vad det blir. Ja, det är som det är alltså. Och man kan travestera, we're not drunk yet, Mr. State Secretary Kennedy. Just precis, ja. Jaha. Det är kris i Sverige. Matpriserna rusar. Största ökningen på 47 år i Svenska Dagbladet. Och det är ju fantastiskt det här, måste jag säga. Det här att det är så mycket mer betalningsmedel som flödar in i ekonomiernas reala delar då, alltså till matvaruhandelns konsumenter då, alltså som genom sin konsumtion då driver upp priserna alltså. Ja, och hur det här egentligen går till alltså, det är lite oklart faktiskt, men det finns naturligtvis ekonomer från Stockholmsskolan som kan förklara det här, eller kanske rent av inbitna keynesianismer eller keynesianister. Ja, det är ju konstigt, det är speciellt, eller det är fantastiskt. Det är så det måste bli, det här systemet det handlar om. Det är det valutafinansiella systemet, det monetära systemet som havererar på grund av sin skuldmättnad. Och det här känner ni till, och det beror på att räntekomponenten skapar ett tillväxtkrav, eftersom att det nominella beloppet innehåller inte sin egen räntekostnad. Det vill säga det uppstår ett latent och växande underskott av likviditet. Därför måste vi ha tillväxt. Mm. Och på en ändlig planet, oändlig tillväxt blir jättebra. Eller ju mer det blir i finansiell belastning, desto mindre pengar eller likviditet blir det över till den reala delen av ekonomin. Det här är inte jättesvårt. Det är jättelätt faktiskt numera. Tycker alla snart. Jaha. Och ja, eller hur exakt går det till när den här prishöjningseffekten uppstår som en konsekvens av en ökad mängd betalning? Någon måste ju kunna förklara det någonstans alltså. Inflationen fortsätter att stiga inom OECD. Det bara hoppar in pengar där som helt galet. Framförallt stiger priserna på energi och livsmedel. Ja, hur är egentligen de här prisbildningsmekanismerna? Hur ser de ut och fungerar? Prisökningen på livsmedlen är största på 47 år alltså. Och i OECD-länderna ökade inflationen till 10,3% i juni mätt på årsbasis. Det framkommer av ett pressmeddelande från den internationella samarbetsorganisationen. I maj var siffran då 9,7, ökningen i juni högsta sedan 88. En tredjedel av organisationens 38 medlemsländer uppmätt en tvåsiffrig inflation. Det är den högsta nivån sen som, eller som den högsta nivån sågs i Turkiet med 78,6%. Lägst inflation, ja, hade Japan då med 2,4%. Ja. Mm. Matpriserna fortsätter att öka kraftigt, och i juni var ökningen 13,3%, vilket är den största sedan 1975. Priser på mat har skjutit i höjden världen över som en konsekvens av Rysslands invasion av Ukraina tidigare i år. Vojne liksom. Ja, det är för jävligt alltså. Det gör, när just det här liksom, den militära interventionen gjorde att det fullkomligen exploderade med likviditet i alla världens ekonomier. Det bara sprutade in pengar där alltså. Eller? Mm. Kanske det är dags? Inte?
Jag tror det. Det verkar, exemplen är rätt klara då, så att säga. Kriget har även påverkat den globala inflationstakten på flera sätt. En kategori som har ökat allra mest energipriser, som i juni gick upp 41% mätt på årsbaset. Månaden innan var det 35%. Det försämrade omvärldsläget pressar världsekonomin hårt, enligt samarbetsorganisationen, som i juni skrev ner sin tillväxtprognos från 4,5 till 3%. Alltså, ja... Det är ju fantastiskt det här. Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Kanske är det dags att ta tag i det här inflationsbegreppet lite grann. Mentalt för fler människor alltså. Inflationen igen alltså. Det är ju för jävla konstigt alltså. Ja, som sagt, pengarna formligen väller in bland oss vanliga människor som försöker överleva i realekonomin. Jag vet inte. Ja, det måste liksom bita det här snart, tycker man. Man kan ju inte, det kan ju inte gärna fortsätta. Alla, ja... Men det är svårt att släppa hörnflaggan. Komma in i matchen. Hörnflaggan. Ja. De egna. Känslogrundade värderingar. Ja, jag ska bara tänka lite på mig själv mer än på alla andra. Ja, så är det ju naturligtvis. Jaha. Och vad kan det här leda till för någonting? Vi tar vårt paradexempel. Det finska... Vi börjar med det också i och för sig dolda paradexemplet, men som är samma styrning på. Det finska telekombolaget ska tillhandahålla utrustning från sin AirScale-portfölj. Parterna har redan tidigare arbetat med varandra. Det är när Nokia och Ericsson tecknar ett 5G-avtal med telekomjätte i Indien. Och vad kan det här utmynna i för någonting? Och hur är det med det här Ericsson-företaget? Är det liksom någonting som... Ja, det är ett nationellt säkerhetsintresse för USA, säger ju då Mike Pompeo. Det är ju konstigt. Hur kan det komma sig? Och det här Bharti Airtel då är ett indiskt multinationellt telekommunikationsföretag baserat i New Delhi. Avtalet med Nokia och Ericsson kommer efter att Indien slutfört auktionen av 5G-spektrum. Vad ska man göra sådär för? Vill man inte bli av med Ericsson? Kanske man inte behöver. De tappar 1400 patent i Ryssland som beställde jättemycket sista åren. Varför gjorde de det för? Kan det vara överenskommet? Kan det vara strategisk planering bakom det här kanske? Hur blir det här egentligen? De lämnade någonstans av Ryssland. Gjorde de det? Nej. Det där är ju konstigt alltså. Och den som tar de här patenten, det kan ju ryska staten göra, dela ut till dem de vill då. Ska det liksom stämma resten av omvärlden? Som Kina och Indien kanske också resten. Kan det vara så? Men det är tur att Huawei har ordnat det med 5G-nätet i USA. Och om man har insett det från kongress och senatsidan, måste göra någonting åt det, kan man inte ha en enskild part som kontrollerar verksamheten på det viset. Det går inte. Då vet man ju det i alla fall. Och i det här finns Samsung också inblandat. Konstigt alltså. Nokia, Ericsson och Samsung här. Men Samsung är nya, men det är ju inte Nokia och Ericsson alltså. Ja, de har hängt i där länge. Ja, vad kan det muna ut i det där? Kan det vara en liten uppdelning kanske? Sådär. Jaha. Och det här avtalet är säkert väldigt löst formulerat också, tror jag. Det tror jag säkert. Ja... kan man säga. Den djupa staten utan kärna, den är ju bara ner liksom. Kan man säga. Och det här med Nancy Pelosi då och publikationen Washington Post noterar att Pekings reaktion på kongressledamotens besök kommer att ske gradvis i veckor, månader och år, inte bara på det militära området. Det kunde man inte räkna ut alltså. Det kunde man inte då.
Och särskilt då talar man om storskaliga sanktioner mot Taiwan. Vi pratar både om att begränsa importen för mer än 300 grupper av varor och blockera populära sociala nätverk. Alltså vad kan det här bero på? Ja. Det här med Taiwan alltså, där är man inte så pigg på separatister från Kinas sida. Men å andra sidan, man är inte så där våldsamt pigg på separatister i Ukraina heller från västvärlden och NATOs sida. Det är lite inkonsekvent skulle man väl kunna säga. Mm. Det verkar som att det är upplagt för dramatik, det kan man säga. Ja, man kan säga att Pelosis besök i Taiwan påbörjar förstörelsen av de ekonomiska förbindelserna med Kina, som borde påbörja kollapsen av aktiemarknaden genom bankerna, kryptovalutorna, kollapsen av ekonomin och pengarna. Alla misslyckanden och problem kommer att falla på Biden med liberalerna innan republikanerna kommer till makten med Trump med 3 månader kvar alltså. I det här, varför skriver man så där för? Ja. Det här låter nästan som de tror att kommer till makten med Trump. Han är ju inte inblandad i politiken. Han tänker inte konstigt. De ska formulera sig på det viset lite grann faktiskt. Ja. Det var väl en fantastisk... Pelosi var bara där knappt ett dygn dessutom. Måste ha varit väldigt mycket gjort med avseende på det pådrag hon framkallade i den meningen. Så måste det väl vara ändå. Eller? Är det här någonting annat? Är det ett spel alltihopa? Kan det vara det? Jag blir osäker när det är så här. Ja. Och ja. Hon får väl sitt namn i historieböckerna. Kan man ju alltid ställa sig frågan. Ja, det kommer hon ju få, men vad det kommer att stå under namnet för någonting, det är nog inte tydligen vad alla förväntar sig då. Som tycker det, ja. Fast å andra sidan kan vi ju till Nancy Pansys fromma säga att hon gör ju sådana här grejer. Det är osen. Får ju Joe Biden att framstå som väl genomtänkt och så. Vid tillfällen i alla fall. Ja, vad ska vi säga? Vad ska vi säga? Ja, och så var det det här med då Arizona alltså, och primärvalen när det gäller då vem som ska representera. Det verkar precis som att den här Carrie Lake som ledde Enrico Lasse då. Vaknade upp till att någonting hade hänt alltså, en glitch kanske. Det vore väl i så fall för jävligt. Vilken jävla signal. Tänk om det är så att militären har nu tittat på det här och så ordentligt med Space Force och hela. Och nu finns ju Space Force med i det här, så då kan ju inte statsförvaltningen neka heller på det här viset. Nu har man ju så att säga den klara biljett som behövs för att agera då och ta hand om det här. I så fall om det är så. Eller om man inväntar någonting annat, det vet vi ju inte. Men vi sa för länge sedan då, då från början, att innan det var tydligt vad Donald Trump höll på med liksom riktigt. Det där med Ericsson och sådär var klart på kampanjer, så var det inte så mycket. Men det här med att han skulle samverka med resten av världen, det var väl inte liksom sådär. Det kunde man i och för sig räkna ut eftersom det var samma Ericsson. Men, för det var väl inte sådär alltså. Ja. Lite speciellt det här, allt. Tänk vad lång tid det har gått alltså. Tänk så lång tid alltså. Ja, så har vi kommit hit nu. Och nu vecklas det ut. Fantastiskt. Det är helt underbart att få uppleva det här tillsammans med er. Det ska jag villigt framhålla alltså. Jaha, Tysklands tidigare förbundskansler Gerhard Schröder påstår att det är ABB Siemens ansvar att gasleveranserna med Nord Stream har sjunkit till 20%. Vilket svin alltså. Och ja, han kommer på en briljant idé alltså. Och
Vad ska jag säga här? David Nyström, han tycker att det är en riktig bajsmacka egentligen, djupa staten på det här. Och det verkar nästan så alltså. Det verkar lite grann att det är ändå åt hållet lite grann så där, att det är lite planerat. Så det är någon som har liksom tänkt till och liksom... Ja, och sen har man då kommit fram till olika sätt man ska hantera det här. På en dator kanske det man kommit fram till. Det är kvantdatorer, alltså kanske någon Q, alltså sådär. Så, kanske det är en operation av något slag. Någon QAnon har vi inte hört av länge nu i allmänna medier sådär. Ja, ja, men i alla fall, Gerhard Schröder då, han erbjuder lösningen på EUs energikris. Han tycker att man ska egentligen sätta igång Nord Stream 2. Ja, det är väl ingen dum idé. Och rätt vad det är nu när det blir lite tråkigt och sådär och dyrt och såna här grejer för Tyskland. Då kanske den tyska befolkningen också tycker att det är en fin idé att sätta igång Nord Stream 2. Man vet ju inte riktigt i så mått då. Det kan ju vara så faktiskt. Det är fantastiskt alltså. Tysklands före detta kansler Gerhard Schröder har erbjudit den enklaste lösningen på Europas nuvarande energikris. Slå på gasledningen Nord Stream 2. Den är klar och köra igång. Det sa han till Stern i en intervju på onsdagen idag. Alltså, den enklaste lösningen skulle vara att sätta igång Nord Stream 2-rörledningen. Alltså. Och blir det riktigt snävt så finns den här rörledningen. Och med båda Nord Stream-rörledningarna så skulle det inte vara några försörjningsproblem för tysk industri och tyska hushåll, säger han. Det syns också, det hörs att han säger det här på något vis. Och den där Nord Stream 1, hur var det med den? Det var ju Siemens problem där också då på något vis. Ja, de kunde inte få fram material eller till underhållet, va? Och det var sanktionerna som gjorde det där på något konstigt vis. Och alla fick klart för sig att det var väldigt känsligt, så den är ju nere på 20% av leveranskapaciteten nu. Det är nästan som man gör klart att det är mycket bättre att vi kör igång Nord Stream 2 nu, så slipper vi det där chattret, och sen är det ingen idé vi går tillbaka och tramsar om det där med, nej. Och sen kan man ju alltid, kan man se, det skulle inte förvåna alltså, om kanske tillgången på underhållsmateriel ökar på något magiskt vis då helt plötsligt, så kanske båda ledningarna går med full kapacitet och sådär. Kanske det, kanske. Och innan det går något genom Ukraina kanske det ska vara lite mindre korrumperad miljö i Ukraina. Man vet ju inte. De här energiföretagen verkar konstigt. De verkar exploaterats. Hur är det med kärnkraften där egentligen? Alltså? Det här med Bränslegatan 1. Alltså. Ja, det är ju där det är konstigt alltså. Mycket märkligt faktiskt. Jaha, om man inte sätter igång Nord Stream 2 så får man helt enkelt bära konsekvenserna då, och det kanske inte är så roligt för alla, och de kommer vara enorma i Tyskland också, säger Schröder. Och naturgasledningen Nord Stream 2 går under Östersjön alltså, som alla känner till här nu, och bredvid den nuvarande i drift Nord Stream 1-rutten alltså. Och den här konstruktionen slutfördes i september förra året. Men det här kanske planerades en jättelång tid tillbaka rent ut sagt. Alltså. Man kanske visste att man skulle köra det här gigget i Ukraina. Majdan. Kanske hade man avlyssning på alltihopa sen. Ja, 10 år innan det åtminstone. Man kan väl säga att när plattformarna gick ut så hade man i alla fall avlyssning helt säkert. Men alla kanske inte talade om att de hade medhörning då, om vi säger som så. Nej. Det kan ju vara så. Man vet ju inte riktigt. Ja, och allt det här är egentligen Siemens fel då i Finspång till exempel. Och företaget misslyckades med att lämna tillbaka en turbin från reparationer i Kanada i tid. Ottawa lämnade så småningom tillbaka den här tekniska delen då till Tyskland, som hölls på grund av sanktioner mot Ryssland efter att ha böjt sig för påtryckningar från Berlin alltså. Ja,
Som sagt, och Schröder var i Moskva förra veckan. Det blev ju tokigt det där, va? Det blev inte så där jävla lyckat. Nej, det blev ju inte det. Och det här med orden, det är språket, det är semantiken, det är språkvården. Det är hur människor uppfattar signaler i sin omgivning. Äga sitt språk. Äga sina tankar. Ha ord att sätta på sina tankar. Både för sig själv och inför andra. Det där med att sätta ord verkligen på det sättet. Det gör ju att man så att säga fäster upp tankens fasthet. Det är bra. Det tar tid att sätta ord alltså. Det går mycket, mycket långsammare att uttrycka orden i talen, vad det gör och tänka dem. Det är ju så. Bra att tänka på nu faktiskt. Så ta tid. Tänk efter. Fram och tillbaka. Korstabulera åt sidorna. Krympflation är ju ett ord som man lanserar nu i medierna. Det är ett ord som vi körde för 100 år sedan kanske. Eller sådär. Men nu har det dykt upp i medierna i alla fall, och det är naturligtvis då, om inflation ska tolkas som prishöjning till sin betydelse, så visst, absolut alltså. Ta lika mycket betalt och sänk mängden av varan man säljer. Det är samma sak, alltså, det är en prishöjning alltså, per enhet av varan. Men är det verkligen, skulle den betyda då kanske vad alltså, det kommer in mer pengar och då blir det så, eller hur fan menar man egentligen här? Är det svårt? Jag tror inte det, va? Hur får vi folk att förstå det bättre? Hur får vi en tydligare bild? Ja, jag förklarar för er, ni förklarar för andra. Det är så det går i det här. Och det finns ju ett och annat ämne att ta på i den här, ja, folkbildningsinsatsen. Det är ju inte bara en sak. Det är i princip alla saker och ur alla perspektiv. Det är speciellt alltså. Ett fenomen alltså som väntas bli vanligare när inflationen stiger. Alltså ett fenomen som väntas bli vanligare när inflationen stiger alltså. Priserna går upp. Så eftersom priserna går upp, så tänker de minska mängden av varan som säljs till det här givna priset. Alltså, hallå? Är det någon som tycker att det här verkar ju rimma illa med hur det möjligtvis kan alltså ens vara någonting annat än bara bluff hela skiten? Det byggde ju på förtroende, då sa de inte det. Så det kanske är dags. Men som sagt, jag tror inte amerikanerna väljer att ta det spåret än. Jag tror de kör en lite annan linjedragning i det alltså. De kommer nog gå på sitt. Det är inte läge, även om man har kommit in på det nu ordentligt. Alltså det här med att vi måste nog kanske ha en samhällets bank då. Vår gemensamma. Och den ska vara öppen och transparent, både externt och internt. Det måste vara en målsättning, men det där är man ju inte rent mentalt i USA ännu. Och man är inte här heller, eftersom de flesta människor är ju faktiskt medvetna om att det här handlar om den falska solidaritetens altare som vi alltid har tillbett. Och nu kommer vi finna vårt eget välstånd offrat på detsamma. Alltså. Och det kan man ju inte säga. Ja, det blir speciellt helt enkelt. Jaha. Det är, med ökande priser så kommer det här bara att accelerera och bli värre och värre, säger konsumentexperten Maria Wisell alltså.
Och Nyström är i farten och tycker att det är inte lika bra att ta steget fullt ut, alltså sälja en tom mjölkkartong för 100 spänn direkt. Så kommer vi snabbare fram till slutdestinationen. Alltså det finns inget som heter fortaste nämligen. Så att komparera är bra alltså, eller komparation, jämförelse alltså. Ja, fantastiskt i alla fall. Det resonemanget är det viktiga. Det andra får man så att säga snygga till efter resan, efterhand som resan lider alltså. Mm. Men ju mer exakt vi avgränsar oss i tal och skrift, ju högre precision får vi på värdeladdningen i signalen. Alldeles säkert. Och därför finns det språkvård. För att det här ska bli så oprecist som bara det är möjligt. Och det är därför det finns bankprosa. Sådana här begrepp som inflation till exempel. Som alla nu kan se i det här folkbildningsprojektet. Plötsligt börjar framstå precis som vad det är. Ett rent bedrägeri. Så är det. Hur kommer det sig att det blir prishöjningseffekter? Hur egentligen ser den mekanismen ut? Att det teoretiskt kan, ja, visst. Men om man tar Weimar till exempel, vem i helvete var det som tryckte sedlarna? Men vänta nu, Weimar var väl efter första världskriget, va? Och vem ledde egentligen då det här? Först, då försökte man ju med den här lilla killen med mustaschen, med det Hitlerprojektet där. Alltså, försökte man ju där då i någonstans då 23 kanske då, va? I november, 10. Ölhask, det gick inte så bra, ja. Men överhuvudtaget, vem var det som ledde det här i Tyskland? Det var sådana kommittéer, var det inte det? Naturleveranskommittén och sådana här massa. Det satt några lirare i de här kommittéerna. En av dem var de som reformerade det tyska banksystemet då, tillsammans med Hjalmar Schacht. Mm. Eller rättare sagt som mentor till Hjalmar Schacht. Han var mentor också till den här Thomas McKittrick också, som var ordförande för BIS under väldigt stora delar av mellankrigstiden och fram till andra världskrig och sådana grejer. Ja. Mm, konstigt. Han var mentor åt honom också. Alltså. Hans idol. Jävla tillfällighet alltså. Mm. Det där vet man inte hur det kan se ut. Ja. Det är fantastiskt tycker jag i alla fall att det är som det är nu. Och att få göra det tillsammans med er. Och väst stödjer ju som sagt obekant separatiströrelserna i Taiwan, men de har ju lite annorlunda så att säga, uttryckt entusiasm i fallet Ukraina, så där är de inte riktigt lika positiva alltså. Och medan ett högt uppsatta amerikanska politiker Nancy Pelosi besöker Taiwan, är den tyska utrikesministern Annalena Baerbock på plats i New York där hon deltar i en nedrustningskonferens. Under tisdagen varnar Baerbock för eskalationen i Taiwan. Och vi accepterar inte när ett större land i strid med folkrätten, mot folkrätten kanske, anfaller sina mindre grannar och bryter mot internationella regler och lagar. Det gäller självklart även Kina, sa den tyska utrikesministern i New York. Anna-Lena Baerbock fortsatte sitt tal med att säga att Rysslands anfallskrig mot Ukraina visar hur viktigt det är att det internationella samfundet markerar att de inte accepterar sånt här beteende. Och utrikesministerns uttalande väckte skarp kritik från den kinesiska regeringen. Taiwanfrågan är en nationell angelägenhet, sa Wang Luong, som är ansvarig för europeiska frågor vid det kinesiska utrikesministeriet, och till den tyska ambassadören i Kina under tisdagen. Nancy Pelosis besök i Taiwan har för världens blickar riktas mot ön, som i praktiken är en självstyrande nation, men som den kinesiska regeringen betraktar som en del av sitt territorium. Pelosi är talman för USAs representanthus och den första amerikanska talman som besökt Taiwan på 25 år. Hennes resa betraktas som en provokation av Kina med att planera militära övningar omkring ön under de kommande dagarna, passande nog alltså. Och Annalena Baerbock, som tillhör det tyska miljöpartiet De Gröna, har vid flera tillfällen gjort markeringar mot regimerna i Ryssland och Kina. Kort före krigsutbrottet i februari besökte utrikesministern sin ryska motpart i Moskva och konstaterar att
ja, Tyskland och Ryssland har fundamentala meningsskiljaktigheter. Hennes retorik går i linje med de grönas löften om hårdare tag mot diktaturer. Och låter lite svensk nästan där, va? Efter att hennes föregångare då kritiseras för att låta sin utrikespolitik styras av affärsintressen. Ja, ja, hon ger sig på diktaturerna hon också, ja. Hon skiter i, kanske lite i, som alla miljöpartister, kanske skiter lite i de här globalistiska oligarkerna. Mm. Det är ju konstigt det där att de missar den detaljen hela jävla tiden, alltså. Är det inte tillväxtkravet som utgör det stora problemet kanske? Bara grunden, fundamenta, är det inte det fundamentala? Eller? Ja, det är en ökad belastningen på naturresursuttaget. Det tror jag, ja. Och Miljöpartiet skriker sig blå på det temat. Alltså inte, nej. Varför inte då då? Jaha, ja, ja. De springer i samma sele. Det är samma hundspann liksom. Mm, det är bara en husse. Ja, ja. Mm. Ja. Baerbock sa nyligen i en längre intervju med mediebolaget Deutsche Welle att hon anser att det är mycket viktigt att Tyskland minskar sitt ekonomiska beroende av Kina. Landet ska inte bli offer för utpressning som i fallet med den ryska energin, sa ministern. Ja, de här tyska telefonerna, är det någonting med dem? Då hade de aldrig funnits någon sån tysk telefon. De har inte haft telefoni där, inget telekominfrastruktur heller. Nej, nej. Det har de inte. Ja, man vet ju inte. De här kryptorna som Börling knäckte, det var naturligtvis precis som man sa. Papper och penna, sommarstuga och så. Mm, det var det. Man, så man hade ju kryptomaskinerna själv och hade konstruerat dem. Mm. Det kanske var så. Nej. Lite grann som med rysk kommunikationsutrustning som man också knäckte då. Passande, man har alltid haft det liksom lite illblodet i Sverige. Svensk kryptologi, väldigt framgångsrik är det. Mm, konstigt. Mm. Och världens mest korrumperade globalistiska oligarker. Vänta här nu, och de håller på med telekommunikation. Vänta här nu, vad kan de ha kommit på då i så fall, tro? Mm. Nej, inte då. Ja, det är en blygsam patriotism som driver dem bara. Inget annat. Ingen vinstmaximeringsintresse. Whatsoever. Har aldrig varit. Nej, men så vi vet allihopa. Ja, vi säger det. Vi säger det då. Jaha, och man konstaterar att Agnes Wold förringar kostens betydelse för sjukdomar i då Dagens Medicin. Och det får man väl säga att ja, hon är ju jättepopulär då i de här, den typen av medier. Och hon har tilldelats radiopriset Guldörat. Ja, hon måste ju ut och kunna ha varit på örat några gånger eller sådär kanske. Men hon har aldrig lyckats supa sig snygg i andras ögon i alla fall, det tror jag inte. Men för att vara lite elak, för jag tycker hon gör en rätt så avskyvärd insats, även om den är funktionsmässigt rätt bra. För det är svårt att känna sympati med den människan helt enkelt. Hon är en aversionsskapande människa, och det är ju bra med det avseende på vad hon egentligen för fram för någonting nu. Mm. Bara det kan få folk att bli mot den här. Och möjligen. Vi vet inte. Det återstår att se. Ja, ni förstår. Och USA röstar idag om svensk NATO-ansökan. Och det där är ju lite speciellt faktiskt. Och tänk om Sverige går med här nu då i NATO. Och sen blir det här konstiga med det här valet. Mm. Den amerikanska militären intervenerar på något vis. Och det visar sig att det har varit en stingoperation i det här. Ja. Ja, det blir ju märkligt alltså. Det blir det ju. Mm. Det blir det ju. Men han kan alltså inte tillträda förrän i januari, eller 20 januari. 2023. För annars blir det lite för mycket tid alltså. Mm. Får han ju hålla på med något annat helt enkelt. Ja. Mm. Ja, som sagt, det där är speciellt alltså. Och det här förmannaskapet kan alltså komma att ändras hastigt och lustigt. Han skulle ju trots allt återinföra
överraskningsmomentet i militära doktriner. Och redan där kan man väl egentligen utläsa att vi aldrig skulle få som vi ville, att det här skulle bli helt fritt från militär inblandning. Men det är klart att i det här läget med avseende på hur mycket som måste rensas ut ur USAs statsförvaltning och Washington DC. Ja, då är det ju som det är. Vi har ju inte ens det läget. Vi har ju någonting som är mycket, mycket sämre. Mm. Och vi har ju inte en aning om hur mycket folk det är i det här landet ens. Och vems ärenden som skattemyndigheten har sprungit. Det är naturligtvis bara i alla andra länder. Korrumperade, dåliga, odemokratiska länder. Som skattemyndigheterna är också korrumperade och används som politiska bollträn. Det är bara där. Mm. Men de missar penningtvätt. I storleksordningen tusentalet miljarder. Det gör de. Och det spelar ingen roll. Mm. Att valmyndigheten ligger inom skattemyndigheten. Det är en ren tillfällighet. Man kan säga att det är tydligt nu. Det går inte att missa. Det är som det är. Ja, så lite, ja, det här med Turkiet då, och det är ju vad det är nu med NATO, inte minst med avseende på hur länge jag förhåller sig till Gulenrörelsen i det här, alltså. Och Erdogan säger ju dessutom att Sverige är någon slags terroristinkubator. Mm. Och Mehmet Kaplan där med gråvargar och hej och hå, han var miljöpartist han också, ja. Ja. Och sen får vi kanske då så här lite amerikanskt inrikespolitiskt militärmotiverande anledningar på amerikansk hemmaplan då. Samtidigt som den utrikespolitiska militära situationen blir liksom overstretched, alltså det här med Taiwan och Nancy Fancy Pansy och det här. Mm. Ja, det ser ut att komma dramatik alltså. Och då har vi ändå den skandinaviska scenen kvar, men det kanske måste vara så. Det är inte alla unisont utropade, vi exproprierar Eriksson på vår kant. Kanske läge för det här internationella samfundet som han, ryssen som vi börjar med, att den utövar någon form av internationell översyn, tillsyn över de här funktionerna, att det sker med öppna, transparenta former. Kan det vara någon grej med det kanske? Ja. Eller? Ja, jag tror det. Jaha, det är ju ganska speciellt då om USA ska gå i krig med Gud och hela världen, eller fråga då sina allierade efter hjälp då och gå i krig mot Gud och hela världen. Man kan väl säga så här att ambitionsnivån hos svensken i gemen att blanda sig i en stor politisk konflikt i bortre Asien. Ja, öppet alltså, med reguljärt alltså, med risk för att man får tillbaka med vändande post från närmare håll då. Jag menar, om nu Ryssland är att betrakta som en strategisk partner till Kina. Mm. Ja, det skulle ju inte förvåna alltså om Sverige helt plötsligt får ett annat geopolitiskt märke liksom, eller innehållsförteckning, jag vet inte. Kan det vara meningen? Mm. Det ska skitas i svenska brallan också, det är helt säkert. Mm. Alla människor som inte vill förstå, de ska bli sparkade ur fåtöljen med en jävla kraft i ryggen alltså. Det kommer inte finnas något att välja på, det finns inte en möjlighet alltså. De kommer få tugga. Mark my words to the letter alltså, det är bara så. Ja, senaten röstar idag om man ställer sig till Sveriges och Finlands NATO-ansökningar. USA är det ledande landet i NATO, så det sänder en viktig signal, säger Dag Blank, professor i Nordamerikastudier. Mycket talar för den amerikanska senaten kommer att rösta för Sverige och Finland ska gå med i NATO. Endast ett antal republikanska ledamöter har meddelat att de tänker rösta nej, men i övrigt så är stödet stort bland partiernas representanter i båda kamrarna. De verkar inte tyckas olika.
Det rör sig inte om speciellt många republikaner. Det finns några som av principiella skäl är tveksamma till utvidgandet av NATO och USAs engagemang i världen. Tänk vad konstigt. Det var väl det vi pratade om nu. Det är klart att vi ska kriga överallt där USA krigar. Det tror någon det. Jättebra helt enkelt. Mm. Jaha. Så ja, det har alltså inte primärt med Sverige att göra, sig Dag Blank alltså. Ja, han menar att ett svensk-finländskt medlemskap framförallt ses som en förstärkning av försvarsalliansen. Ja, bara det kan man ju faktiskt tänka sig. Ja. Mer öppen kanske man säger då. Mm. Ja. Fast men man kan ju inte tala om det öppet. Att de här håller på att avlyssna hela jorden och allt har gjort det. Det kommer man ju inte kunna säga. Alltså. Så jag vet inte exakt vad jag menar där egentligen. Ja, svårt alltså. Men man kan inte lägga till då, men de kan kontrollera kraftförsörjningen och naturresursutvinningen och ja, men så också, till exempel. Mm. Och ha en del andra kontakter inom olika svängar, kanske så. Jaha, och han nämner i alla fall att det största frågetecknet är hur Turkiet kommer att rösta. Alltså, tänk, alltså, han kommer fram till det i svenska medier nu också. USA har därför gjort det mycket klart för Turkiet att detta är en viktig fråga för landet. Möjligtvis har Donald Trump och Vladimir Putin och Xi Jinping och då naturligtvis Recep Tayyip Erdogan pratat om det här. Jag tror den här bilden blir episk alltså. Jag tror det. Jag gissar det helt enkelt. Ja. Det är fantastiskt alltså. Hittills har 20 och 30 NATO-länder godkänt Sverige och Finlands ansökan. Ja, spännande faktiskt. De vajar i vinden alltså. Och som sagt, folk är lite tvehågsna numera, de tycker det här verkar konstigt, men i alla fall, den svenska befolkningens mentala utvecklingsmöjligheter står nu oöverträffade eller tämligen lätt underskattade i alla fall, kan vi väl säga till, när varningen kommer ifrån Dagens Industri. Villägare riskerar 50 000 kronor dyrare elräkning i vinter alltså. Och ja, det kan man ju säga alltså. Villägare riskerar att behöva betala uppemot 50 000 kronor mer för elen än normalt kommande vinter. Och det kan bli även så, även om Putin verkligen blir ännu värre alltså, om Putin verkligen stänger av gaskranen här nu. Och det är ju liksom, det är lite grann som att det utanför sinnenas dörr nu, alltså det krafsar och viner och har sig och ja, det är den skamkänslan nästan som kommer, fan också, vi skulle inte ha gjort så här. Ja, det verkar så alltså. Mm. Det själsliga armodets pris förfaller nu till sin betalning för den svenska befolkningen som är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Och det här är ju lite kul alltså. Hur ska jag rädda mina pengar? Det är fortfarande en stående fråga. Folk tycker inte det är någon idé att lägga någon energi på att tänka på varför blev det så här och hur ska vi göra för att undvika att det blir så här igen. Det verkar konstigt. Mm. Ja. Elräkningen för villägare riskerar att bli skyhög i år. Vinter som det vårens dramatik med rekordhöga elräkningar som slagit hårt mot många elkonsumenter fortsätter. Elspotpriser på elbörsen Nordpool som styr elpriserna för kunder med rörligt elavtal backade visserligen under juli jämfört med juni, men ja, i genomsnitt så blev det ändå nya rekord för södra halvan av landet alltså. Och ja, lite fantastiskt helt enkelt. Och man får väl nästan säga att nu kommer det bli väldigt, väldigt, väldigt speciellt här alltså. När man ska börja skriva sådana här saker. Nu gäller det att få upp befolkningen, den svenska befolkningen, ur sina jävla soffor alltså. Det är vad som gäller nu. Helt enkelt.
Ja, energikrisen i Europa förvärras för varje vecka som går, och det är framförallt i vinter och kommande vintrar när konsumtionerna är som högst som situationen ställs på sin spets alltså. Och hur egentligen bildas de här priserna? Alltså, handlas den här energin? Alltså, är det någonting vajsing med det också, tror jag? För själva produktionen är ju egentligen vad den är. Men sen exporteras det också. Och sen har vi den här fantastiska frekvensstabiliseringen. Det vill säga att hålla balansen på lasten i nätet där. Och då kunde man ju använda de här vindsnurrarna till det och göra lite vind istället då. Ja. Jag vet inte, är det kanske någon som har tänkt. De kanske faktiskt fyller ett skäl alltså. Men jag är inte säker på att de ens varit meningen att från början. Det tror jag inte, va? Det kan vara så. Det kan vara så, ja. Ja. Det blir ju lite tjurigt alltså. Det får man nog säga. Ja. Alltså jättetjurigt. Om det blir nödvändigt. Och det får vi hoppas att folk klarar av och tänka till. Alltså nu är i alla fall nere i 50 000 då. 100 000 var lite mycket då. Sådär. Ja, ja. Det blir så mycket det behöver bli helt enkelt. Det är liksom ingen snack om. Och Hongkongs förvaltningschef kommer att stödja alla Pekings åtgärder för att skydda suveräniteten, Kinas suveränitet på som svar på Pelosis besök i Taiwan. Och det kan man ju tycka är lite tjusigt och gulligt av honom alltså. Ja. Hur var det med Hongkong egentligen? Hur var det med Shanghai? Övervakningen. Borgmästarens råd. Att lägga sig i Kinas inre angelägenheter som ett fåtal svenskar gör. På ett brutalt vis. Tänka sig. Men jag vet inte. Jaha. Och det kan man ju tycka är som det är helt enkelt. Och i Nya Zeeland höjs röster om ett namnbyte då till Aotearoa, och Aotearoa, eller det långa vita månets land som det skulle bli på svenska, kommer från Nya Zeelands urinvånare. Och ja, det här är ju speciellt. Alltså, hur var det med slavhandeln på planeten? Fanns det någon inblandning från svensk sida? Alltså, var det någonting med Ukraina i de här sammanhangen? Var det någonting med någon brev från Karl XII kanske? Vad såg tsaren? Såg han? Tyckte inte det var något bra med dem där då? Nej, just han tyckte inte det. Han hade dem ju på knuten i alla fall, så det är klart att var snodde de här någonstans då. De sålde ryska på export de där alltså. På Krim och sådär. Det är nästan kriminellt. Så skulle man kunna säga alltså. Ja. För europeer blev landet Nya Zeeland alltså känt först 1642 när holländaren Abel Tasman, då var ju faktiskt passerade området för Ostindiska kompaniets räkning, lustigt nog alltså. Har vi hört talas om det där kanske? Jag vet inte. Det kan ju vara så. För förresten är inte den där liksom Nya Zeeland och Australien där, inte de med någonting. Det är ungefär samma sak som det här med Kanada, vad jag för mig. De har ju brittiska drottningar, de är monarkier i den meningen också. De har ju brittiska drottningen, hon som sitter med tronföljden i knät och har vissa problem med efterläggarna. Verkar som det. Och det här kommer samtidigt nu när man reser röster för det här alltså. Det där var ju speciellt alltså. Och ja, nu höjs röster för ett namnbyte. Bakom förslaget står bland annat Maori-partiet, ditt parti som sitter i parlamentet. Enligt Wall Street Journal har över 70 000 namnunderskrifter samlats in. Det innebär att en parlamentarisk kommitté ska bereda frågan, eventuellt rekommendera antingen en omröstning i parlamentet, en folkomröstning eller inte vidta några åtgärder. Alltså. Ja, namnet i sig är alltså inget nytt, utan används redan i dagligt tal samt även i officiella dokument. Alltså. Och några vill, eller många vill, behålla Nya Zeeland. Det där är väl så att säga beroende på vilket informationsunderlag man har för sitt beslutsfattande i den frågan. Ska man behålla eller ska man kanske införa republik rent utav? Alltså ha en konstitutionell grund av något annat slag än en gammal monarki från Axels glada dagar. Kanske.
Ja, men vet ju inte riktigt där. Det är lite osäkert faktiskt. Faktiskt vad som kan vara bäst alltså. Mm. Ja. Och man kan vara rädd för att en namnbyte kan förvirra turisterna. Alltså, det skulle se ut som om BMW byter namn till Bavarian Motor, säger han till Wall Street Journal, en borgmästare här i Queenstown. Och premiärminister Jacinda Ardern har tidigare sagt att något officiellt namnbyte aldrig varit något som undersökt, men uppmuntrar människor att använda namnet alltså. Ja. Mm. Det är ju lite kul alltså. Det är lite kolonialväldiskt. Sådär. Det kan man ju säga. Och ja. Det är som det är. Sverige har ju bidragit med mycket så bra saker här på jorden genom historien alltså. Och en av de bra grejerna är ju det här med RFSL. Alltså det har ju varit en fantastisk insats. Man bildade det här Planned Parenthood International som är världsledande på handel med fosterdelar. Det är ju faktiskt jättebra gjort alltså. Och RFSL är ju en sån här... ja, Pride-rörelsemotor helt enkelt skulle man kunna säga sådär. Och Tulsi Gabbard är en före detta demokratisk president. Han kandidat som tjänstgjorde som kongressledamot på Hawaii. Hon är reservofficer och lite till sådär. Och hon kritiserade Biden-Harris-administrationen för att främja barnmisshandel häromdagen och anklaga Vita huset för att skada genom att släppa uttalanden som att man stöder användning av pubertetsblockerare och irreversibla operationer för barn alltså. Och ja, det här är ju naturligtvis, vad ska vi säga, Riksförbundet för sexuellt likaberättigande. Ja, finns det inga olika parter så blir det ju bara en part och då blir det ju väldigt lika helt enkelt. Det är ju bara så. Mm. Och så man måste bestämma vilka indelningar som är godtagbara och inte. Mm, det måste man göra. Vem ska bestämma det med vilket syfte då? Mm. Ja, ja, ja. Men hade inte gjort så av sina fonder på, eller sin kvantumfond rättare sagt på SE-banken, hade han aldrig det. Daniel Saxen sitter inte i Open Society Globals styrelse, det gör han inte heller. Och Daniel Sachs syrra, han är inte gift med Mark Wallenberg heller. Då så, då vet vi. Inga problem. Det var bara noja, kort sagt. Ja, Gabbard förklarar vidare att FDAs varning meddelade att blockerarna potentiellt orsakar en rad symptom hos barn som inkluderar huvudvärk, tryckuppbyggnad runt hjärnan och synförluster. Och ja, tyvärr, nästan samtidigt som FDA utfärdade varningen gjorde Biden-Harris administrativa tjänstemän offentliga uttalanden som aktivt främjade användning av pubertetsblockerare och irreversibla operationer för barn alltså. Låt oss vara tydliga, den här administrationen främjar farlig barnmisshandel alltså. I början av juli meddelade FDA att pubertetsblockerare har en risk för att pseudotumör cerebri utvecklas hos barn som tar GnRH-agonister. Och det här kan man ju hålla på med då. Men vad ska vi kanske sammanfatta det som? Att den här oerhört, vad ska man säga... till utseendet speciella, det är hon alltså, förresten är hon ju alltså den här Rachel Levine, alltså Levine, och biträdande minister vid Department of Health and Human Services, och hon är naturligtvis ditsatt för att ja, för att människor ska tänka efter lite om det här är rimligt överhuvudtaget alltså. Och hon medverkade i MSNBC:s Andrea Mitchell Reports och sa att transpersoner som utsätts för betydande trakasserier och mobbning och har flera psykiska problem än vanliga barn hävdar. Och hon hävdar att pubertetshämmare är livsräddande, medicinskt nödvändiga, åldersanpassade och ett viktigt verktyg för
vårdgivare alltså. Så vi vill verkligen basera vår behandling och bekräfta och stödja och ge dessa ungdomar möjlighet att inte begränsa deras deltagande i idrottsaktiviteter och till och med begränsa deras förmåga att få behandling till könsbekräftelse i deras tillstånd, sa Levine till, ja, i det här då. Och ja, jag vet inte. Förutom pubertetsblockering kan könsbejakande vård även inkludera hormonbehandling och könsbekräftande operationer enligt faktablad från Biden-administrationen släppta av Health and Human Services. Det är ju jättebra det här ju, faktiskt. Ja, myndigheten förklarar vidare att tidig könsbekräftande vård för transpersoner och icke-binära barn är avgörande för övergripande hälsa och välbefinnande eftersom det tillåter barnet eller tonåringen fokusera på sociala övergångar och ökar deras självförtroende. Alltså det här med självförtroende, det är ju någonting väldigt speciellt alltså. Vad är självförtroende för någonting? Vad är självbekräftelse? Vad är självbild? Vad är självkänsla? Det handlar om ord här alltså. Det är det. Det är det enda vi har i det här. Mm. Ja, självförtroende är ju någonting man tror om sig eller sitt själv. Lättast kanske översatt till en förmåga i någon mening att hantera en yttre situation eller en utifrån uppkommen situation. Mm. Uppkomsten kan man själv vara del i, men så där, kan jag hoppa så här högt eller kan jag lyfta så här tungt eller något sånt där. Mm. Det kan vara så. Självbekräftelse, det är en bekräftelse av självet då, så att säga. Sen kan självet se ut precis hur det nu vill. Det ser ut som det gör. Alltså det är ju en ögonblicksbild av själen över tid. Alltså ungefär som när yin och yang, där de vita och svarta fälten varierar och de här punkterna och motsatspunkterna blir större och mindre då. Mm. Mm. Det där är sådär. Mm. Självkänslan då, det är när man betraktar sin egen situation, alltså i självet, i en punkt över tid, så uppfylls man av en känsla, man får en känsla av någonting. Fan, vilken jävla ynklig människa jag är, eller ja, där är det övermod, stolthet. Mm. Man ska nog hålla sig rätt mycket vitt sådär, men utan, ja, svart så blir det ju inte mycket med vitt heller. Det gäller att hålla balansen. Och det gäller att utvecklas därför också. Vidga de själsliga åtgärderna hela tiden. En förkrympt själ. Det är både lite yin och lite yang. Så det är väl bra att tänka på faktiskt. Mm. Och det här har vi ju skrivit hur mycket som helst om. I den meningen. Och vi kommer väl nu, vad det lider nu framåt, att bli mer eller mindre tvingade att diskutera i de här termerna, för det ska bli begripligt för människor. Alltså det kommer vara typ det sämsta man kan göra. Alltså, men sätt dig ner och vänta på femte dimensionen nu här. Mm. Det kommer vara helt värdelöst alltså. Kommer inte, och samtidigt pågår rättegångar och så som man, nej, kom igen nu alltså. Var försiktiga nu med när ni väljer, det är bara så alltså. Jaha, och ja, det verkar ju vara lite konstigt det här med den här Carrie Lake alltså. Jag vet inte, det är lite déjà vu feeling på det här alltså. Var det så, ja, den här Raffensperger igen alltså. Som sagt, vad är det där för någonting? Är det så att de tänker köra någonting elakt här? Alltså? Och, ja, i ABB-landen då så har man ju då i Nordkorea till exempel varit skyddsmakt åt USA, har Sverige varit då. Och ja, och nu växer Nordkorea närmare Ryssland i det här. Mm. Vad kommer hända egentligen? Mm.
Och nu börjar Moskva få idéer om att använda arbetare från Pyongyang för att återbygga Donbass alltså. Ja, det är konstigt det där alltså. Jag vet inte. Det är klart att om man ska få någon stil på Ukraina, ja, då måste man ju ha idéer om vad man ska göra också i det här. Faktiskt, alltså. Högkvalificerade, hårt arbetande och reda arbetare under de svåraste förhållanden kommer nordkoreanska byggare att vara en tillgång i den seriösa uppgiften att återställa den sociala, infrastrukturella och industriella anläggningar i Donbass som förstörs av de retirerande ukrainska styrkorna. Ja, det kan man väl tänka sig. Det kan man nog tänka sig, ja. Det blir inte så lätt att korrumpera dem där heller, tror jag. Man vet ju inte. Sådär. Jaha, och som sagt, det här med situationen i Restjugoslavien, det är ju ett spektakel och det har det alltid varit, alltså. Faktiskt. Det är sen gammalt tillbaka alltså. Och befälhavaren för NATOs uppdrag i Kosovo, okej, får att betala med ledaren för Kosovo-serberna, säger Rakic där. Och hoppas att det imorgon ska vara möjligt att uppnå kompromisslösningar och bevara freden i dialogen alltså. Och Belgrad arbetar för att minska spänningarna i Kosovo och sådär. Och att den djupa staten inte skulle finnas i Serbien, det kan ni naturligtvis glömma rakt av alltså. Det är inte så här. Och det här kommer bli speciellt på alla håll och kanter. Även i Sverige alltså. Jaha. Och människor måste börja fundera på det här begreppet terrorbalans alltså. Och vad är det här för någonting? Vilka är det som ska utsättas för den här skräckpropagandan? Och av vem då alltså? Och vad har det här med drivmedelspriset att göra egentligen? Vad har det egentligen med det här ockuperade kärnkraftverket i Ukraina att göra? Det där är ju lite speciellt, det får man säga. Det får man säga. Ja, men det sitter ju ihop alltså. Och situationen är instabil vid Europas största kärnkraftverk, ryskockuperade Zaporizjzja i Ukraina, var det internationella atomenergiorganet IAEA i Ny Teknik idag. Ja. Det gäller ju alltså att väva ihop det här hela tiden. Alltså information som inte har något sammanhang, den är ju så att säga meningslös. Så det handlar ju hela tiden om de här korstabuleringarna, och väva in det här i parallella utvecklingssekvenser. Det är ju vad det här går ut på egentligen, för att göra en analys alltså. Ja, och Ukraina förstör järnväg för ryska trupper och ja, vad ska vi säga? Säger Reuters, ja. Men vi får väl se, helt enkelt. Det är just när man har vinkat av spannmålsbåtarna. Sådär. Jaha, och det behövs långt fler poliser, för det är en avsevärd mängd människor i landet med psykisk ohälsa. Rent allmänt alltså. Och de måste stärka kompetensen som polisanställda för att bemöta personer med psykisk ohälsa kopplat till brott i nära relationer. Så det framgår av ett pressmeddelande. Och det kan man väl säga, det har väl inte precis saknats sådana mejl på sista tiden i alla fall. Det kan man väl lugnt konstatera alltså. Och ja, vad ska man säga? Det är ju som det är. Kort sagt. Och ukrainarna flyttar så gott de kan på sig här nu. Och Ann Linde sjunger som en kanariefågel att nu ska vi påverka miljön, alltså cybermiljön. Alltså den ska vara öppen, säker, stabil och ja, vara lättillgänglig och fredlig naturligtvis, som svensk flagga. Och det här är ju beslutat på någonting, eller stämmer överens med den internationellt
reglerade ordningen i cyberrymden alltså. Och nu vill man stolt att folk ska läsa då positionerna som Sverige har intagit då i en ansökan om internationell rätt i de här sammanhangen. Folkrätten i cyberrymden. Det handlar om svenska rättssystemet. Och ska vi ha någon, ska vi ha den här monarkin kvar då? Som sista då liksom. Det vore ju just jävla typiskt då. Ja. Ja, vi kan ju gå ner på 1000-talet där och 1066 och det här. Och vikingatiden slut och sådär. Mm. Men frågan är om de inte hade gått under jorden redan då. Kan ha varit så. Det kan ha varit, ja. Det kan ha varit. Mm. Ja, ja. Volvo-koncernen bygger batterifabrik i Mariestad. Vet jag inte vad vi ska säga egentligen. Och ja, som sagt. Och det blir alltså mera spänt mellan Serbien och Kosovo i det här. Naturligtvis. Och ja, de gamla vanliga kommer att dyka upp då. Sådär. Och jag vet inte egentligen om vi har sådär jättemycket att köra på i det här alltså. Det kör jag alltså mer nu, för vi har ju gått varvet runt. Vi har ju inte kommit, alla nyheterna som jag har tagit idag här, de är på mindre än 6 timmar alltså nu. Och som sagt, vi har väl kört varvet runt i och för sig. Sådär, så ja. Det blir vad det blir nu, och nu är det bråttom. Och det ska man tänka på nu alltså. Tänk efter. Och nu gäller det alltså scary moment liksom. Scare moment. Ja, så det är som det är helt enkelt. Kina kommer att svara på ett eller annat sätt. Det är alldeles säkert. Och vi har en spännande tid att se fram emot. Och det är ju bara liksom att nu är vi ju rätt så långt fram i utvecklingen och analysen av utvecklingen. Och nu är det timspannet som gäller alltså. Det är inte så mycket mer. Det är liksom ingen, att Ukraina då, eller Zelenskyj säger att inga samkönade äktenskap innan krigets slut. Jag menar, ja. Det är ju vad det är nu helt enkelt. Och det är ju på den nivån, alltså det blir mest bara löjliga saker helt enkelt. Och det ska bli tydligt, det här är ett folkbildningsprojekt och varken mer eller mindre. Och ja, det är som det är. Och många är som bekant, och som ni uppenbarligen kan notera, väldigt, väldigt vilsna nu. Och ja, ju mindre vilsna människor kan vara, desto bättre är det för alla helt enkelt. De kommer att bli förvirrade och de kommer att bli rätt så stressade. Det kommer de bli. Men med det, kära vänner då, så får vi väl anse oss ja, lite klara sådär för idag till exempel. Och någonstans hoppas vi väl att det går så smidigt som möjligt alltså. Trots att lidandet måste komma och måste till för att människor ska släppa sina egna känslogrundade värderingar. För visdom är trots allt bara hela tiden är. Och med det så tackar vi för idag, och sen så ja, syns väl vi då senast fredag helt enkelt. Så önskar jag er en väldigt trevlig piglördagkväll. Hej!